Skärgården för mig betyder hem. Det är kul att bo i skärgården. Man kan röra på sig mycket. Det är frisk luft. Att gå med äldre elever är så här att de hjälper mycket. Så här, till exempel om man har gjort illa sig på idrotten och vår idrottslärare är borta, så hjälper de mycket. Man har en naturlig respekt för varandra. För här ute så umgås man generationsväxlande. Både som vuxna och som barn. Vilket gör att eleverna får en tidig respekt för olika åldrar och för varandra. Respekt betyder att man ser upp till varandra. Man vet att man kan prata med varandra utan att vara rädda för varandra. Jag heter Annette Lundgren, jobbar som barnskötare på Svartsjö förskola. Det roligaste med att vara lärare här på förskolan är att det är en sån liten grupp så att man har så mycket vuxentid med alla barnen och alla barnen blir sedda och behövda. Vi har höns, en katt, 200, 3 hästar. Vi håller på, vi är Film Stockholm. Vi håller på att arbeta om ett område som heter Film Stockholm. Och då varenda onsdag, då samlas vi i små grupper. Och då går vi ut eller in, då skriver vi antingen ett manus. Och så har vi en genre som vi ska följa. Och då ska vi göra en film om den, helt valfri. Och sen ska vi spela in den filmen. Och sen till slut redigera och visa upp den. Miljön är viktig därför att det är inget bra att fåglarna och så äter tuggummi och skräp och så. Vi har sedan snart 3 år tillbaka certifikat på grön flagg. Det är ett projekt som genom Håll Sverige rent har som undertes. Då gäller det för skolan att under olika former samla information och göra olika projekt med eleverna. För att erhålla denna gröna flagg. Att visa att man är miljötänkande.